Hit. På innerbanan i röd huva, Henrik Gustafsson, tre gånger i rad svensk juniormästare, kör alltså idag för sin fjärde JSM-titel. Henrik har väl inte rosat marknaden det sista, han har ju varit skadad och han blev skadad mot Örnarna nere i Mariestad i elitserie Spirvar-matchen där om silvermedaljerna. Innanför honom i blå huva, Peter Karlsson, Örnarna. Peter Karlsson som var tvåa förra året på JSM och som ska köra i JVM-finalen i Italien senare. Sen har vi nummer 16, Niklas Karlsson från Örnarna också han, som kom in i det här kvalificeringshitet som vi såg i inledningen. Och längst ut den tredje örnen, Mikael Karlsson i gul huva. Det är alltså en hemmaförare, Henrik Gustafsson, mot tre indianer, Peter, Niklas och Mikael Karlsson. Det är kanske tidigt att säga redan nu, men här kan faktiskt ge en fingervisning om var JSM-titeln ska hamna. Det kan vara någon av de här killarna. Nu är vi klart för det fjärde hitet. Och där går starten. Och det är Henrik Gustafsson som mycket rutinerat tar starten. Och då får han ett kast där borta, ett våldsamt kast. Och ska vi titta vad det var som hände. Om Henrik försvann där i alla fall. Och det är Niklas Karlsson som ju kom ifrån kvalificering som har tagit täten före då Mikael Karlsson. Henrik Gustafsson är tvåa här. Här ser vi, det är Henrik Gustafsson som är tvåa, ja. Och Peter Karlsson är trea. Och då ska Mikael Karlsson vara på den fjärde platsen. Och ska vi titta om Henrik kan göra någonting här när de ska gå ut på det sista varvet. Det försöker Henrik, men Niklas Karlsson täpper till och Henrik han jobbar och jobbar frenetiskt och ska han då komma förbi. Och där är han förbi. Det är fantastiskt i Speedway. Och där ser ni Speedway av absolut världsklass när nu Henrik Gustafsson går i mål, reser cykeln och tar tre poäng. Ja, det var ett av årets hit på Kumla Motorstadion och den som återigen säger att starten avgör var segraren ska vinna, den fick se att så är det inte. Ett fantastiskt hit. Och då fördelar sig poängen på det här sättet. Henrik Gustafsson 3 poäng, Niklas Karlsson 2, Peter Karlsson 1 poäng och Mikael Karlsson blev utan. Och ni har fått en fingervisning, Henrik Gustafsson är helt klart med i den här finalen också. Thank you.